Okej, så här kommer en bonusvideo där vi ska kolla på lite kul och spännande saker. Det finns infällt i det här spelet lite överallt dolda referenser till grejer. Här har vi Akbars detektor som man kan använda, om man har den, det är ett magiskt föremål. Där. Då kan man ducka en fälla och välja ett annat kort när man går in i onda trollkarlens torn. Vad betyder det? Ja, men det betyder att man upptäcker, it's a trap. Skarpen, kanske någon som känner till referensen till det. Svärdet, mästarsvärdet. Det kan bara den som har visat styrka, vishet och mod kan använda det här. Ja, då. Så det kanske ni känner den också. Se vad det finns mer för kul grejer. Ja, men det här. Sådana här finns lite här var. Stjärnorna står rätt. Du får 3 fluxkristaller. Och sen blandar man om de magiska föremålen och drar ett nytt kort direkt. Man hade extra tur med det här. Samma sak finns i föremålshögen kan jag avslöja, fast en liten variant på det. Så jag kan hitta dolk, hillebard, ganska mycket vapen. Här har vi. Det här är magiskt, står istället. Stjärnorna står rätt. Det visar sig att föremålet är magiskt. Dra ett magiskt föremål istället för ett vanligt. Som blandar man om höger med föremål vid solnedgången. Så om man träffar på en köpman eller något sånt där som säljer ett föremål. Om man drar upp det här, då har man tur. Och kan välja ett magiskt föremål istället. Det är kul. Finns det mer att visa? Men ni har ju säkert, alltså, alla som har spelat Draget Måne känner ju igen de här historierna. Vad har vi mer för? Ja, nästan allting här kommer från Drakar och Demoner. Till och med den här bilden kommer från omslaget till Skattkammaren. Det spelar typ 300 kort. Massa tärningar, karaktärsblad. Behövs det fler karaktärsblad, hör av er så får du en pdf för att skriva ut. Det är inte svårare än så. Ha kul. Hör av er med förbättringsförslag. Med bara hur du upplever att jag spelar spelet. För det är jätteintressant för mig som spelutvecklare att få sån input. Du har fått lite information med testkittet också. Så ses vi. Vänta, vi ska kolla på några till från onda trollkarlens torn. Det är läskigast av allt. Skelettarmé. En fjättrad demon. Kan du se var den här bilden kommer ifrån så får du 2 stycken drakar demonpoäng. En vild demon som rör sig overkligt fort. Har inte tillräckligt mycket smidighet så får du avdrag när du slåss mot den. Här har vi hämnande rullbandet. Namnet taget direkt ur grymkäftsfällor. Har vi mer? Vidare för att se om jag kan hitta svart hämnare. Ja, så kan det vara. Det är svårt att få nog av det här som märker. Hoppas att du har kul. Vi hörs och ses. Tack, hej!